Demokrati, detta vackra ord. Den moderna demokratin uppstod under kulmen av upplysningen, strax före det liberala blodbadet under den franska revolutionen. När nationalförsamlingen bildades positionerade sig de som var obenägna till förändring och som stod för ordning sig till höger om podiet. Och de som var benägna till förändring och som stod för kaos positionerade sig till vänster om podiet. Det var så vi fick höger-vänsterskalan. Det är alltså kaos i kontrast till ordning som ligger till grund för höger-vänsterskalan, inte distributiv rättvisa. Liberalismen utvecklades alltså under upplysningstiden. Och grundtanken i liberalismen är att alla ska få göra som de vill. Och i sin fulländade form leder den självklart till anarkistisk kaos. Liberalismen är alltså en vänsterideologi. Och konservatismen som uppstod som en motreaktion mot liberalismen är en högerideologi. Vad är då demokrati för något? Jo, demokrati betyder ju folkstyre. Och grundtanken i demokratibegreppet är att folket ska styra. Men alla kan ju inte styra och därför uppstod den representativa demokratin. Och i den representativa demokratin är det tänkt att folkets vilja ska ligga till grund för de politiska besluten som tas. Men människans vilja är ju emotionellt grundad och vi har inte alla samma vilja. Vi är helt enkelt olika känsliga för kaotiska tillstånd. Det som uppfattas som kaotiskt och oroligt för en människa kan uppfattas som lugnt och ordnat för någon annan. De som är känsliga för kaos kommer ha en kaotisk världsbild och kommer därför att beskriva världen som mer kaotisk än de som är mindre känsliga för kaos. Demokrati handlar om dynamiken mellan dessa två emotionella yttringar. Alltså det som är mer känsliga för kaos och det som är mindre känsliga för kaos. Eller ordningsförespråkare och kaosförespråkare. Om den ena sidan får övertaget under en längre tid kommer det garanterat en motreaktion. Efter kaos kommer alltid ordning och efter ordning kommer alltid kaos. Så i tider av total kaos kommer det att poppa upp en massa konservativa tänkare. Och i tider av strikt ordning kommer det att poppa upp en massa liberala tänkare. Att Platons filosofi är auktoritär och propagerar för ordning är till exempel ingen tillfällighet, eftersom han levde i en mycket kaotisk tid. I kaotiska tider kommer alltså de krafter som förespråkar ordning att öka. Och i strikt ordnade tider kommer de krafter som förespråkar kaos att öka. Vad vi ser hända över hela västvärlden idag är en motreaktion mot det kaos som liberalismen har skapat ända sedan det andra världskriget. Men politikerna, de är bara nickedockor, för de kan inte tänka själva. De som egentligen styr det är tänkarna. Nassarnas industriellt ordnade dödsläge ledde självklart till kraftiga emotionella motreaktioner. Så efter deras gärningar poppade det upp en massa liberala tänkare. Liberala tankegångar från tänkare som till exempel Popper, Hayek, Friedman, Nozick och Rand har dominerat och styrt i västvärlden i över 70 år nu. Så nu kommer motreaktionen mot det mer och mer kaosartade samhällen som liberalismen har skapat. Och denna motreaktion den går inte att stoppa för den bottnar djupt inne i människans natur.